Hej, I'm back in the building. Det är dags för en ny vlogg och idag så står jag här. Almost nude. Nej, jag skojar, det gör jag inte alls det. Jag står här och har lite panik över vad jag ska på mig. Det är nämligen så här, idag ska jag på Summerburst här i Stockholm. Som ni vet, om ni har sett min tidigare vlogg, som jag kommer att länka i min description box, när jag var på Summerburst och Liseberg i Göteborg. Så, jag menar, jag älskade att filma den vloggen. Och jag tänkte, jag såg på Instagram att några av er önskade att jag skulle göra en vlogg även ifrån Stockholm. Så då tänkte jag plocka med er idag. Jag tänkte filma redan igår, alltså på fredagen på Summerburst. Men alltså det spöregnade. Men trots det så höll vi humöret uppe och jag hade så sjukt roligt. Jag träffade så mycket roliga människor. Jag träffade flera av er som tittar på mina videos också, även här. Det är så roligt när ni kommer fram. Alltså att så här, krama er, prata med er en stund, ta någon bild eller bara hänga en stund. Det är så roligt och det är så häftigt att få ett ansikte på, som jag sagt en miljard gånger redan, få ett ansikte på vilka ni är. Så himla roligt. Så att jag tänkte, igår skulle jag ha filmat, så jag bara, men jag inledde en vlogg. Använde jag kameran sen? Nej, för att det gick inte, alltså det hellregnade. Jag tänkte, den kommer ju alltså, jag kommer ju få flytväst på kameran om jag ska med den. Så att jag bestämde mig för att jag gör ett nytt försök idag. Det är lite bättre väder idag dock, lite så här soligt och molnigt, inte jättevarmt. Men i alla fall inget regn so far. Det har regnat lite förut på dagen, men det var innan Summerburst har börjat. Så nu står jag här och ska välja kläder, så jag tänkte att ni skulle få se vad jag ska på mig. Så det är det här jag tänkte på mig. Det är en, vad ska man säga, en så här ganska lång t-shirt ifrån H&M. Och sen att jag kör den här armlösa hoodien från, vart är den? Från Carlings. Men såklart ska jag inte bara det, utan jag tänkte ju även att jag skulle ha en jacka på mig såklart. Då tänkte jag att jag kör min svarta skinnjacka. Alltså typ någonting sånt här. Det kan väl bli nice, eller? Se nu. Så här tänker jag. Så om ni gillar den här avsnitten kan ni väl trycka tummen upp, så vet jag att ni, you like my sense of style. Nej, men så att det är det här jag tänkte på mig i alla fall. Och nu ska jag bara göra sista final touches on my hair. Sen ska jag boka en taxi och sen så åker jag till Summerburst. Häng med! Summerburst! Hello! Hello! Och det är så mycket folk redan. Och skillnaden på vädret. The sun is shining and so are you. Oh, goals. Så, skål! You!
Så det har nog gått ett par dagar sedan Summerburst var och jag glömde helt enkelt att avsluta vloggen. Men jag var helt enkelt så upp i varv av Summerburst och jag vill säga stort tack till Star Club för en helt fantastisk helg på Summerburst här i Stockholm. Så nu har jag både varit i Göteborg för första gången och varit på Summerburst här i Stockholm det här året. Och det är liksom slut för i år och jag bara önskar att det var ett par fler gånger. För att Summerburst är det är liksom någonting utöver det vanliga. Alltså det, jag har alltid varje år, jag tror jag har gått 3 år tror jag det har gått. Och det är så kul. Alltså stämningen, musiken självklart och bara så här känslan av att vara på den festivalen är bara så otroligt rolig. Så jag har verkligen haft så jättekul. Jag har träffat dels massa nya människor. Jag har träffat massa utav er som följer mig här på YouTube och det har verkligen varit så sjukt häftigt att så här, ja men som jag alltid säger, att få ett ansikte på er, ni kommer fram och berättar vad ni tycker om mina videos och typ ni ger önskemål vad jag ska göra för videos. Och ni bara är så här kärleksfulla, ni ger så enormt mycket kärlek och det betyder så sjukt mycket. För att när man sitter så här och pratar med sin kamera, vilket när man säger det högt så låter det ju så sjukt weird. Man har så svårt att visualisera sig att det sitter någon på andra sidan skärmen och tittar på det man gör och kan inspireras av det man gör eller tycka om det man gör. Det är så, ja i alla fall det är så sjukt häftigt och jag vill bara säga tack så jättemycket. Det betyder verkligen så himla mycket när ni kommer fram och kramas och frågar om en bild eller bara står och snackar en stund. Eller det var flera av er som liksom så här var på väg mellan två spelningar, alltså när en DJ har gått av scenen och det är dags typ att behöva gå på toaletten eller om du skulle gå och köpa dricka eller mat eller whatever. Och så liksom springer man dit och så ska man tillbaka till nästa liksom akt börjar. Så var det så många av er som liksom sprang förbi i farten som bara: jag måste bara säga, du är så duktig på YouTube. Jag bara, gud tack. Och så man vill bara gå fram och bara krama om mig. Men så, ja, tack så jättemycket. Jag vill säga tack återigen till Star Club för en helt magisk helg. Har ni missat vloggen från Göteborg, alltså på Summerburst, och när vi var på Liseberg etc, så kommer jag att länka den här nere i descriptionboxen ifall det är någon av er som jättegärna vill kolla på den också. Men till en annan sak som är så också mitt uppe i allt det här när man lever i, alltså nu när jag har levt i den här lilla festivalbubblan som var i helgen. På fredagen var vi som sagt på Summerburst, kommer hem, sen vaknar jag upp dagen efter och får se på eftermiddagen, eller om det var framåt kvällen, så möts jag av att det här är ingen person jag följer på YouTube, utan bara en story jag liksom läste på nätet och blev så sjukt berörd. Det är nämligen så att ni har säkert också läst det här redan, men en YouTuber och för detta The Voice-deltagare vid namn Christina Grimmie blev alltså mördad efter sin konsert i Orlando i fredags. Hon hade haft en spelning, en konsert. Hon står och skriver autografer till sina fans. Och en person tränger sig fram och skjuter ihjäl henne. Och då kommer jag med mina små tankar här, att där stod jag i fredags, alltså här i Stockholm, i en helt annan del av världen. Känner som sagt inte henne, men när man möter två så här verkligheter så blir det så konstigt att så här, där står jag och dansar och har haft superkul, haft en helt fantastiskt rolig dag och kväll och hela natten var jätterolig. Och sen på någon annan plats så händer en sån sak och då man får en sån här tankeställare att så här står jag och har liksom helt euforisk och bara helt upp i varv och lycklig och fylld av så här fantastisk musik och fantastiska vänner. Och sen sker det såna grejer. Jag vet ju att det sker hela tiden. Alltså varje dag sker det ju såna hemskheter. Men det blev bara så här, jag vet inte varför, det bara väckte någonting när jag såg den här rubriken. Och sen så var vi återigen på Summerburst i lördags. Och så kom jag hem då på söndagnatten. Och så sov jag och så vaknade jag upp. Och sen så liksom, ja men så kollade jag inga nyheter helt enkelt på söndagen förrän framåt eftermiddagen. Och då möts man av nästa fruktansvärda tragedi på en gayklubb i Orlando i USA. Så går alltså en man in med vapen och skjuter ner så sjukt mycket människor. Jag tror att det senaste jag läst i det fallet är att det är över 50 personer, eller om det är 50 personer exakt. För mig är det här ett hatbrott. För mig är det liksom riktat mot homosexuella. Och jag blir så här, jag kommer aldrig förstå den här, hur man kan hata så mycket. Hur kan någon annan människas sexuella läggning, oavsett om du är liksom trans, bi, gay, you name it, alltså hur kan det påverka någon? Hur kan det väcka så mycket hat? Jag kommer aldrig fatta det.
Jag kommer aldrig fatta hur man kan stå och liksom på riktigt gå till angrepp eller utsätta någon för våld, eller som i det här fallet mörda någon på grund av den sexuella läggning. För att bara för att du inte har den läggningen så ger det inte dig några rättigheter att, alltså, göra en sån här sak. Och då slungas jag också emellan de här tankarna som, jag antar att det var mix av allt det här, som bara slungar mig med de här tankarna. I lördags natt, alltså natten mellan lördag till söndag, så står jag på Summerburst i Stockholm och sjunger, dansar med mina vänner, har superkul och är på en fest. En gigantisk festival. I Orlando så är hundratals människor ute på en klubb för att ha kul, för att dansa, för att vara med sina vänner, pojkvänner, flickvänner. Alltså, en person tar sig in på klubben och skjuter ihjäl folk. Och i mitt huvud blir det liksom så här att jag bara, jag vet inte, det är, alltså, det är bara susar omkring massa tankar. Men alltså, mina tankar har varit så sjukt mycket med alla nära och kära och alla de som omkom eller har blivit skadade eller förlorat någon nära och kära. Alltså, ni som följer mig på Twitter och Snapchat har ju sett det här, att jag har delat taggen Love is love och Rest in peace Grimmy. För att båda de här incidenterna, jag vet inte vad som, för jag vet ju att såna grejer pågår världen över varje dag, att folk utsätts för våldsbrott. Men det här, jag vet inte vad som hände. Jag vet inte om det var just det här att jag vet att jag har haft så sjukt roligt i helgen som har varit, och så blir det bara så konkret. Jag vet inte, jag bara, mina, alltså, så mycket tankar som har gått till alla drabbade och alla som lever kvar och förlorat någon nära och kära. Det är såna här saker som kan få mig att bara så här fullständigt börja gråta. Jag gråter så enormt sällan. Men såna här saker kan få sån här, alltså, få mina känslor att bara så här välla över. Och ja, det var helt enkelt en massa kvällstankar. Jag har precis kommit hem från jobbet. Jag bara ville sätta mig och prata om det här, för att det har så här surrat i mitt huvud hela dagen. Att jag bara, mitt avslut på den här vloggen har jag glömt att spela in. I söndags, jag kunde liksom inte sätta mig med kameran och bara så här, vi är så sjuka, och bara fokusera på det. För att det, alltså, mina tankar var så här all over the place. Det finns liksom inga ord, och jag fattar inte hur man kan ha så mycket hat för, alltså, hur man kan hata andra människor på grund av någon sexuella läggning. Det, alltså, den ekvationen går liksom inte ihop. För mig är det så här, folk har rätten att älska vem de vill. Är du kille som faller för killar? Är du tjej som faller för tjejer? Eller är du gay, bi, trans? Alltså, för mig är det bara så här, låt folk bara få vara lyckliga. Hur kan det påverka dig i ditt liv på något negativt sätt att du ser exempelvis två killar gå alla i hand på stan? Hur kan det påverka människor så pass mycket att man känner sånt enormt hat, eller i sån här fall ta död på människor till följd av vem de blir kär i? Alltså, hör ni hur sjukt det låter? Eller hur sjukt det är? Det bara inte låter sjukt, det är så jävla sjukt. Jag kommer aldrig fatta det, lika lite som jag kan fatta hur man kan mobba någon eller hur man kan, alltså, den ekvationen kommer aldrig gå ihop i mitt huvud, och jag kommer aldrig finna någon liksom förståelse för att, ja, men nu förstår jag. Nej, jag kommer aldrig förstå det. För mig är det en självklarhet att det spelar ingen roll. Ja. Jättelurigt avslut på den här vloggen i alla fall. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal, och kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye.